Hallå där! I det här avsnittet från 1983-84 så svarar Christer Glenning på tittarbrev. Ja, det kom faktiskt hundratals brev. Ni vet sådana där som en brevbärare bar ut på den tiden. Det kom hundratals sådana varje vecka. Det här var ju långt före internets tid. Och så testade vi en Mazda 626 och det intressanta var att största hotet mot den, största konkurrenten, ja det var en Mazda. Och så tog vi klivet till Finland och besökte Saabs fabrik i Nystad. Där tillverkades en bil som Saab i Sverige inte ville veta av och absolut inte importera, för då skulle den kunna konkurrera med de egna modellerna. Ja, det här låter lite snurrigt, men nu kör vi. God kväll och välkomna till studion i Falun och Trafikmagasinet. 45 minuter om bilar och trafik ska vi bjuda på. Vi får många tittarbrev hit till trafikredaktionen i Falun. Tack för dem. En del av de här breven ska vi ta upp idag och svara på. Men det ska också handla om snöskotrar och om motorcyklar. Och som vanligt ska vi konsumentgranska en bil. Idag en ny Mazda 626 som vi jämför med en begagnad Mazda. Men vi börjar med bilen vi berättade om i vårt förra program. Den finska Talbot Horizon som byggs i Saabs finska fabrik. Där också Saab-bilar byggs och den har så mycket gemensamt med Saab att den på sätt och vis är en liten Saab. Men svenska Saab säger nu att man inte vill veta av den här finska bilen eftersom den kan bli konkurrent till den här, till italienska Lancia Delta som Saab importerar och kallar Saab 600. Men vi har inte gett oss för det. Vi anser att svenska bilkonsumenter ska ha samma möjlighet som finska att köpa en bil som är specialbyggd för oss nordbor. Så därför har vi importerat en bil ifrån Finland. Och här kommer den till Sverige. Bilen som vi inte får köpa i Sverige trots att den är byggd för nordiska förhållanden. Och här har vi den då i studion, det första exemplaret i Sverige av en finskbyggd Talbot Horizon. En Talbot Horizon som har så mycket Saab-delar i sig så att kanske borde den rätteligen heta Saab Talbot. Redan idag finns det Talbot Horizon i Sverige, men det är bilar som byggs i Frankrike och sen exporteras hit. Från samma franska fabrik skickas också plåtdelar till Finland och i Finland monterar Saab Valmet ihop en Horizon som skiljer sig från den franskbyggda på många punkter. Och exakt vad som skiljer de här bilarna åt, det vet du, Christer Glenning. Ja, det vi har tittat en hel del på de här och även om de ser på skalet likadana ut, den franska och den finska, så är det alltså en rad detaljer som skiljer. Och framförallt handlar det alltså om anpassning till nordiska förhållanden. Och då gäller det naturligtvis att ha ett kraftigt dimensionerat elsystem, framförallt på tändningssidan. Den här finska Talbot, den ska klara en kallstart i minus 30 grader. Samma sak gäller för värme och ventilation. Där har man också målsättningen att ge en dräglig temperatur in i bilen vid minus 30. Så det är alltså anpassat helt ifrån den franska bilen. Stolarna är från svenska Saab, vilket bland annat betyder eluppvärmda säten. Och likaså stötfångarna som klarar småsmällare upp till cirka 7 km i timmen. De är från svenska Saab. Detsamma gäller också rostskyddssystemet, också Saab. Innerskärmar behöver inte Saab själva, men väl den här franska grundkonstruktionen. Så på den finska har man gått ett steg längre än den franska. Man har innerskärmar både fram och bak. Dessutom så har den här finska hela Saabs lacksystem, vilket betyder en bättre kvalitet och bättre motståndskraft mot rost.
Sen är också en viktig sak att tillägga, och det är det här med växellådan. De franska bilarna har haft problem med växellådor, men finnarna har kommit på att om man gör tätare oljebyten på lådorna så slipper man en del av slitagebiten, och har därmed så att säga förbättrat den även på den punkten. Så lika är de, men ändå väldigt olika, och som sagt anpassade för nordiska förhållanden är just den här finska Talbot. Ja, mycket i den här finska bilen är, som Christer sa, direkt anpassat för nordiska förhållanden. Och den monteras i en fabrik i Finland som också monterar Saab-bilar. Och så här säger den finske Saab-chefen om kvaliteten på den här bilen. Utan att känna till den ursprungliga Talbots kvalitet väldigt bra, så vågar jag nog påstå att den finskbyggda Talbot har en högre kvalitet. Hur är då kvalitetskraven på Talbot-bilarna jämfört med Saab-bilarna? De är identiska. Man har byggt om Talbot väldigt mycket i och med att produktionen inleddes här i Nystad i Finland. Man har satt in Saab-komponenter i den. Den har Saab-säten, den har Saab-stötfångare, den har lykttorkare, den har Saab-rostskyddsbehandling, den har Saab-färger. Så att den innehåller mycket Saabismen. Ja, mycket är Saab i den här bilen, och därför tycker vi att den borde vara intressant inte bara i Finland utan också för svenska konsumenter. Vi tog därför en finsk Saab Talbot till Autogruppen i Stockholm, Autogruppen som importerar franska Talbot-bilar till Sverige. Vi ville höra vad de tyckte om kvaliteten på den finska Talbot. En finsk Talbot jämfördes med en fransk på punkt efter punkt. Det är det där varselljus grejen, samma som på Saaben med det där sängen. Talbots chefstekniker i Stockholm hade aldrig sett en finsk Talbot förut, och de visade sin förvåning över hur mycket som hade ändrats för att anpassa bilen till nordiska förhållanden. Och frågan var, skulle den svenska importören ändra sig och börja importera från Finland istället för Frankrike? Svaret då från Autogruppen, som alltså representerar Talbot i Sverige, det kan sammanfattas så här. En finskbyggd bil blir dyrare för konsumenten än en fransk. Svenska Talbot kan som dotterbolag till den franska fabriken inte importera bilar från ett annat land. Det skulle de franska bilarbetarna uppfatta som ett svek. Så långt alltså Talbot i Sverige. Slutsatsen då? Ja, den blir att här står vi med en finsk bil som ingen vill veta av. Saab vill inte kännas vid den trots att den innehåller Saab-delar. Svenska Talbot vill inte kännas vid den trots att det är en Talbot. Och det är synd, för den här bilen är faktiskt förtjänt ett bättre öde. Att Saab inte vill veta av den tycker jag är verkligt dåligt, beroende på att den här bilen innehåller mera Saab-prylar än den bil man kallar för Saab, det vill säga den italienska Lancian. Och den har sannligen inte många skruvar gemensamt med Saab. Och att Talbot inte vill ta in den är också lite obegripligt, för att den här bilen är utvecklad, som vi har sett förut, och sannolikt betydligt bättre än de franska Talbotarna. Och på det viset skulle ju Talbot kunna förbättra sitt rykte i Sverige. Men frågan är, hur pass bra är den här finska Talbot? Ja, det ska vi försöka att få ett svar på, för vi tänker nämligen hårdtesta den här bilen riktigt ordentligt. Den ska få vara med i våran 14-bilatest, som betyder att vi kör dem under de tre värsta vintermånaderna, och då ska den här finska Talbot få bekänna färg, så vi får veta vad den går för. Det faktum att Saab har en betydande del av sin tillverkning förlagd till Finland, och som vi berättade om i vårt förra program, det kom tydligen som en överraskning för väldigt många. Det märker vi av de reaktioner vi har fått. Och en vanlig fråga är den här. Hur vet man om en Saab är byggd i Sverige eller Finland? Här är svaret. Under motorhuven sitter en liten metallbricka. Titta på den. I det här fallet står det att bilen är gjord i Trollhättan. Är den byggd i Finland? Då står det med mindre stil. Saab Valmet Finland står det. Och kvaliteten då? Hur är det med den? Ja, så här säger en PR-man på Saabs informationsavdelning till Trafikmagasinet, och jag citerar. Den finska fabriken har alltid haft en hög kvalitet på sina bilar. Det är först nu på senare år som vår fabrik i Sverige har kommit i fatt. Så
Så långt Saabs informationsavdelning. Och på det kan man väl bara konstatera att ska man köpa den svenska kvalitetsbilen Saab, ja då ska den helst vara tillverkad i Finland. Ja, för så säger Saab själva. Men de betonar också att de senare årsmodellerna av svenska bilar, svenska Saabar, är av lika hög kvalitet som de finska. Ska vi ta det som ett insidestips från Saab? De finska bilarna var alltså bättre utav de tidigare årgångarna. Så ska du köpa en begagnad Saab, titta under huven, är den tillverkad i Finland, då är den antagligen bättre än den svenska. Det säger ju Saab själva. Nu ska vi titta på ett fordon som kritiseras mycket hårt och som en del till och med vill förbjuda. Det ska handla om snöskotern. Och fel använd kan den göra mycket skada på djur och naturliv, det vet vi. Men rätt använd så kan den också vara mycket bra. Snöskotern är det största framsteget någonsin för oss fjällbor, det säger Martin Ryvang i byn Sylen i Dalafjällen på gränsen mellan Norge och Sverige. Och han bör veta vad han talar om, för Martin kör över 500 mil med skoter varje vinter. Snöskotern är ju enda framkomstmedel vi har nu för att ta oss fram, skolbarn och grejer man ska ha. Och höst och vår då är det ju inte varken bär eller brister, då får man ju gå på land i värsta fall om man ska iväg, om det är före, och annars får man hålla sig hemma så det blir farbart igen. Jag bor i Sylen, det är i norra änden på Grövelsjön. Det ligger 1 kilometer in på norsk sida. Och vi driver mest med turister här då. Förr hade vi jordbruk och vi levde ju lite på det, men nu är ju det slut då. Och vi har ingen väg hit, utan sjön är enda framkomstmedel vi har, efter båt på sommaren och snöskoter på vintern nu då. Det har vi haft nu i 10 år då. Före det då var det ju att gå på skidor. I bästa fall körde vi med häst någon gång. Men mest var det ju skidor, ta ryggsäcken och på skidor. Så Grövelsjön, och det är liksom närmaste bilväg. Det är 7 kilometer dit. Förr i tiden då var det inte mycket turister, så då var vi mest jordbruk och fiske vi levde på. Då. Jakt och snaring av riper och lite jobb emellanåt. Det har ju bott folk här sedan på 1700-talet, det är väl snart 250 år i alla fall. Och det är 3 gårdar här då, 14-15 bofasta personer här. Och alla driver mer och mindre med turismen. Vi har ju hört på sökt om väg nu i snart 40 år tror jag. Men jag har då inte lyckats få någon än, och det är väl lite blå om det blir någon också som det låter. Men vi hoppas då än då, kanske ska bli. Det är ju enda möjligheten, det är ju skoten för att ta sig fram med det. Med det is på sjön så det går, det har ju rösa led och det går ju att köra det. Men det har ju hänt att de blivit sjuk någon gång på hösten, i alla fall är det en gång. Och det var ju helikopter som fick hit och hämta då. Ja, jag har en stuga vid en fjällsjö 7 kilometer längre upp här som jag hyr ut åt turister. Och dit har jag ju särskilt skoterväg som jag ställer mig hela vintern. Jag har mycket jobb med det, om det är oväder, skottning och körning. Och men vi har ju, det är ju privat mark ända dit upp till den sjön då, så jag får ju köra det som jag vill. Annars är det ju ingen användsrätt att köra skoter här i Norge. Men jag får ju köra det som sagt. Då. Och det är ju ett yrke det här då, så skulle man ju bli klart ner det då, vet inte jag vad man skulle göra. Det är ju så att man får ju vara glad så länge man får köra på svensk sida, så skulle ju vara samma lager där som helst, så då fick man ju stoppa över gränsen då. Ja. Vet inte jag vad man ska göra. Så när jag kommer körande så är det liksom som de ställer sig i vägen, och att de viker inte en tum, utan jag får köra. Jag känner mig liksom som att man är nästan hatad på något vis. Genom att man driver med skoterköring. Det är nästan, verkar nästan som att det inte ska finnas något sånt när de kommer upp i fjällvärlden. Det kan inte finnas någon skoter här. Det ska vara lugnt och tyst. Och det kan ju vara så, men de som verkligen behöver
en skoter om meningen ska ha rätt att köra. Det är ju det finaste framsteg vi har uppnått här uppe i alla fall. Som jag sa inledningsvis så ska vi också ge svar på några tittarfrågor i det här programmet. Efter vårt förra program där vi testade vinterdäck så har flera frågat oss hur gör man egentligen vinterdäck? Och här är svaret. Det är här i laboratoriet som däcktillverkningen börjar. Olika ämnen blandas för att ge däcket de rätta egenskaperna. Fast miljön med pulver i regnbågens alla färger påminner kanske mer om ett provkök. Fast ämnena som blandas är ljusa till färgen så blir däcket svart. Här provas en ny gummiblandning som ska ge bättre grepp på is och snö. Det gråa som ser ut som bark är naturgummi. Det är extremt dyrt och bland annat därför blandas det ut med de gula balarna som består av konstgjort gummi, så kallat syntetgummi. Blandningen kavlas ut och vägs noga innan det är dags för att bli bildäck. Lager på lager byggs bildäcket upp. Här monteras det yttersta lagret, själva slitbanan. Nu börjar det likna ett däck, fast utan mönster. Det här är den kanske viktigaste punkten i kedjan, där gummit i en kemisk process görs användbart. Det kallas vulkanisering. Här ser vi ett färdigt däck som kommer ut. Medan det här väntar på att ta sin plats i den jättelika kakformen. Nu ser vi också mönstret som ska pressas in i däcket vid vulkaniseringen som tar 15 minuter per däck. Varje däck kontrolleras noga på en rad olika punkter. Och ögat kompletteras med röntgen för att avslöja eventuella dolda brister. Och så är ytterligare ett däck färdigt för leverans. Så här såg 60- och 70-talens vinterdäck ut. Idag är de omoderna. Vi är tillbaka i laboratoriet igen där nya däckmönster växer fram i de däck vi ska använda mot slutet av 80-talet. Ett tidsödande jobb för ökad trafiksäkerhet. Och då vet vi hur ett däck kommer till. En annan mycket viktig del på bilen så här års, det är vindrutetorkarna. De har sett ungefär lika ut under många år, men det här är faktiskt en nyhet. Det är en tvillingtorkare som ska göra dubbelt så rent. Det påstår i alla fall tillverkarna. Hur det nu är med det, det får vi se efter våra tester. Men kom ihåg att det inte är dumt att byta torkarblad ibland, för de slits mycket hårt på vintern. Tips om sikten ska vi också få i nästa inslag med vår trafikmagister Georg Hansson. Det här är väl en situation som vi någon gång alla har upplevt väl. Den här nedsmetade vindrutan efter ett möte när det är smutsigt ute. Det är ju en verklig känsla av maktlöshet. Man kör helt i blindo. Bilen rullar ju åtskilliga meter utan att jag har en aning om vad som finns framför mig. Men det här, det kan jag ju med lite förutseende rätta till. Jag ser ju den mötande tidigt. Jag ser att det stänker rätt kraftigt om den. Och det är nu, innan mötet, som jag ska slå på mina vindrutetorkare. Då torkar de ju bort smutsen direkt den kommer på rutan.
och jag har något sån här klarsikt hela tiden. Och jag slipper ju den här känslan av vanmakt också, utan jag har den bästa möjliga sikten framåt. Så att med såna här relativt enkla medel så kan man ju komma bort ifrån rätt otäcka situationer ute. Så tar vi en brevfråga till dem. Den här gången från Birgitta Svensson i Danderyd. Hon undrar varför det är olika färg på de reflexstolpar som blir allt vanligare ute längs många vägar. Och det är en bra fråga. Varför är en del vita och en del gulorangea? Så här ser de ut. Stolparna som blir allt vanligare och som ska göra det lättare att avgöra var vägen slutar och diket börjar. Vägverket provar olika typer av stolpar i ett stort upplagt försök. På dagen ser stolparna inte speciellt märkvärdiga ut. Det är först i skymningen som de kommer till sin rätt. Högreflekterande reflexer sitter monterade i stolparna och avger ett intensivt sken när de reflekterar billjuset. Det här ska göra det lättare att se var vägen egentligen tar vägen. Men varför är alla reflexer inte vita? En del är ju gulorangea. Ja, det här är förklaringen. Mellan två gula reflexer finns en avtagsväg eller parkeringsficka. Det är en information till trafikanterna att där det lyser gult, där kan man komma åt sidan för att inte hindra den övriga trafiken om man till exempel får krångel med bilen. Samma väg fast på dagen. Nu ser vi parkeringsfickan som vi inte kunde skönja i mörkret. Reflexerna har också olika form. Två runda visar att det är på fel sida av vägen. Den avlånga visar att det är på rätt sida, den högra. Vilka är de vanligaste felen på en begagnad Mazda och törs man köpa en sån? Hur stora är skillnaderna mellan en ny och en begagnad Mazda? Ja, svaren får vi i vår konsumentgranskning av Mazda 626. Gamla Mazda 626 var ett bra exempel på hur japanerna anpassar sig till europeisk bilindustris modeller och till och med förbättrar dem. Gamla 626an var helt enkelt en mycket bra bil. Hur står det då till med den nya 626an? Ja, den är så ny att den bara har modellnamnet gemensamt med sin föregångare. Även den här modellen har sina europeiska förebilder som man försökt att överträffa och till viss del faktiskt också lyckas. Men låt oss börja med att titta på prisbilden för nya Mazda 626. Från 63 900 kronor till 73 000. Bränsleförbrukningen vid blandad körning är 0,77 per mil. Och servicekostnaden under de 3000 första milen är 1887 kronor. Nya 626an har inte blivit större, men den har en rad mera finesser. Ta exempelvis framstolarnas ovanligt långa justermån i längdled, steglös inställning av ryggstödet och också justering av stolen i höjdled. Även ratten kan justeras. Och allt detta för att ge en så bra förarställning som möjligt. Från förarplatsen så öppnar man också bagageluckan. Men också locket för tankpåfyllningen. Designen på instrumentbrädan är gjord med tanke på hög inre säkerhet med stora bolstrade ytor men också fin reglageplacering och bra överskådlighet. Men sånt här kan man väl få slippa. Muntra melodier som varnar för olika funktioner. Okej, kul kanske första gången man hör det, men synnerligen irriterande att höra varenda dag man kör den här bilen. Växellådan i 626an är femväxlad. Det är nästan som man tycker att instrumenteringen i den gamla modellen av 626 är bättre än den nya. Här slapp man i alla fall meloditerrorn. Baksätet i den nya modellen av 626 är inte bland de mest generösa.
Men visst finns det knäutrymme. Bak har man försett 626 med nackskydd, men de är väldigt låga och snarare ett offer för design än ett riktigt bidrag till säkerheten. Bagageutrymmet på Mazda 626 är faktiskt ganska hyggligt. Det går nämligen in 4 såna här stora resväskor och 3 såna här lite mindre. Men man kan ju också göra som vi har gjort här. Man kan stuva in ett barnvagnsunderrede. Och det är som synes inga problem att få det på plats. Gör man det, ja, då får man också in 2 såna här stora väskor. Totalt sett kan man väl säga att utrymmet är rätt välplanerat. Den här lasttröskeln är ju ganska låg och det gör att det är lätt att lyfta in prylar. Men om man ska in grejerna långt, ja, då är det inte så lyckat. Sextjusexan finns idag i 3 olika grundmodeller. Dels den här, en 4-dörrars vanlig sedan med vanligt bagageutrymme, men också 2-dörrars kupé och 4-dörrars halvkombi. Tekniken under skalet är densamma, även om utrustningen och lyxutstyret varierar. 626an är framhjulsdriven och en kompakt mellanklassbil. Men på landsvägen så växer den ut och får något av storbilskomfort och prestanda och är väldigt bekväm att köra under långa landsvägsetapper. Det är en lättkörd bil. Den har perfekt styrning, den har bra närsikt. Men sikten bakåt är det sämre ställt med. Och det beror på att bakpartiet är så högt. Titta här på en fickparkering. Det blir svårt att veta var man har bilen just för det höga bakpartiets skull. Trots att karossen på Mazda 626 är ovanligt smäcker så ger den ett bra skydd vid en krock. Ur säkerhetssynpunkt så är det höga bakpartiet att föredra, även om det som vi tidigare sa är besvärligt när man tänker på bakåtsikten. Att göra en undanmanöver med 626an i 50, ja, det går alldeles utmärkt. Men om vi ökar till 70, ja, då blir beteendet ett annat. Då slänger karossen oroväckande. Både undanmanöverprovet på asfalt och grusåkat här i skogen, det senare som kan jämföras ungefär med svensk vinterväg, visar att den här Mazda 626an är, vad man säger på fackspråk, understyrd. Det vill säga att den vill gå rakt fram i en kurva, och för att bemästra det så får man ta i lite extra i ratten och göra ett större styrutslag än vad man normalt skulle behöva. Det gör att det blir lite jobbigt att köra. Och nog hade man väl önskat att en så pass modern bil hade varit lite enklare och lättare att manövrera. Det här är undersidan på den gamla bakhjulsdrivna modellen. Det som snurrar under bilen här är kardanstången som sätter fart på bakhjulen. För inte så många år sedan så ansågs det rätt allmänt att japanska bilar hade karosser av mer eller mindre rispapper som var väldigt, väldigt rostbenägna. Men det har ändrat sig på senare år och där är faktiskt Mazda 626 ett bra exempel på det. Skärmarna, ja, de klarar man numera genom att ha galvaniserat dem. Och det gäller för övrigt också dörrpanelerna. Men det är lite synd att man inte har tagit steget fullt ut och även galvaniserat trösklar och undersidan. Det är nämligen vanlig plåt och kräver alltså rostskyddsbehandling precis som tidigare. En teknisk förbättring kan man väl säga också det här med tankplaceringen igen. Det gynnar ju säkerheten att ha tanken väl gömd i bilen framför bakaxeln, skyddad för en påkörning bakifrån.
Teknik, det handlar också om i bakvagnen där vi hittar en ny typ av fjäderupphängning. Det är fjäderben som ger en separat fjädring bak som i sin tur påverkar både väghållningen och komforten till det bättre. Att gamla 626an var minst lika bra som sina europeiska motsvarigheter visar också bilprovningens statistik där 626an har färre fel än genomsnittsbilen. Mazdan får faktiskt en applåd från bilprovning som vår tecknare ser det. Men lämnar man in bilen på verkstad kan man få en chock. Reservdelspriserna ligger mycket högt, nästan i lyxbilsnivå. Förklaringen, ja, det är ju långt till Japan. Som summering av gamla 626an kan väl konstateras att det är en pålitlig bil som vanligen går felfritt. Det märks också på begagnade bilpriserna som ligger högre än konkurrenterna. Men hur är det då med den nya 626an? Ja, där är det väl lite mer tveksamt om det är en bra bilaffär. Den har inte blivit större, den har inte blivit rymligare. Den har bara, kan man säga, blivit framhjulsdriven. Och där har den ju inte minst en rad europeer att jämföra sig med. Exempelvis Volkswagen Passat, Opel Ascona och inte minst våran svenska Saab 99. Så för en hel del så kanske valet till den nya 626an inte är så logiskt. Det finns konkurrenter som är minst lika bra. Ja, Christer, du har också en del telegramnyheter, det vet jag. Men du ska få börja med att svara på en tittarfråga från Kristina Arnesson i Avesta. Hon har sett så mycket konstiga småbussar i trafiken i höst, säger hon. Vad är det för någonting? Ja, det börjar komma såna här japanska skåp-pickup-modeller som är främst avsedda för tätortstransporter. Och om vi tittar på den här lilla plutten så ser vi hur enkelt den tar sig fram. Göra en, man kan säga, vändning på en femöring, inga problem. Men trots att det är en sån här liten buss så rymmer den faktiskt en hel del bagage. Man pratar om hela 3 kubik går det in i den här. Och det är naturligtvis en alldeles utmärkt stadstransportbil. Den har en motor på 850 kubik. Den är på 40 hästar. 5, kanske 6 personer kan åka plus en del bagage. Och som sagt, den finns också som lastbil. Det här är en Daihatsu, men det finns många andra märken som är byggda på ungefär samma sätt. Och det är alltså tänkt billiga transporter i tätortstrafik. 0,70 drar den vid blandad körning. Så det är väl det hon har sett. Och det tror jag vi kommer att få se fler utav så småningom. Man sitter ju rätt hyfsat i den. Ska vi titta hur det ser ut i baksätet. Varsågod och kliv in. Här sitter man 3 på bredden och det gör minst 5 personer åker i den här. Lastutrymmet är lågt, alltså det är lätt att lasta in prylar och ganska stort. Så varför inte? Det är ett alternativ. Det här är också ett alternativ på, nästan samma tema. Det här är i alla fall en ny idé också från Japan. Påminner lite grann om den gamla London-taxin. Det här är en Nissan, det vill säga en Datsun. Och om vi öppnar bakdörren så ser det ut på det här viset. Då har man nämligen ingen stolpe emellan. Och det gör ju att det är väldigt lätt att ta sig både ur och in i den här bilen. Kanske någonting för taxi som vi sa. Eller kanske som handikappfordon, för att det är som sagt enkelt att gå in i den. Och tittar vi på lastutrymmet så är det lika lågt som vi såg på den förra lilla bussen. Lätt att stuva in och en stor lucka och få in prylarna i. Så det är säkert fordon som kommer. Vi har också fått en hel del frågor om extra ljus. Om man köper en ny bil för kanske 50, 60, 70 000, ska man ändå lägga ner pengar på extra ljus? Ja, dessvärre är det nog nästan nödvändigt. Om vi tittar på ett par sådana här ljus så hjälper de till väldigt mycket till de vanliga originalstrålkastarna. Runt eller fyrkant, det spelar egentligen inte så stor roll. Det viktiga är nämligen vad du har för ljusbild. Och då får vi ta till en liten teckning. Vi säger att vi har de här 3 bilfronterna. Och låt oss börja med ett så kallat fjärrljus. Hur ser det ut när vi tänder det? Jo, det lyser ett smalt ljusfinger. Ska vi säga ungefär 700 meter långt. Det är väldigt bra då, för då det lyser långt. Man får lång siktsträcka. Det lyser långt, det är riktigt, men det är väldigt smalt. Det är inte mycket till ljus i sidorna. Och kommer en älg struttande här, ja då ser du den inte. Men det gör du med det här ljuset. Vad heter det? Det kallas för körstolkastaren. Det har, som man säger, helljuskaraktär. Du vet, det är ganska brett, men det är inte riktigt lika långt. Det går ungefär 500 meter. Och det räcker ganska väl till för privatkörning. Det här är mera extremt ljus för rallyåka. Man vill se väldigt långt bort. Och för att kompensera den dåliga bredden så sätter man alltså flera sådana ljus i bredd. Men det betyder en massa strålkastare på din vanliga bil. Därför är det här bättre. Du behöver en eller kanske ett par sådana. Då har du fått en acceptabel ljusbredd som är ganska lång och räcker till för att upptäcka fotgängarna eller älgen vid sidan av. Men vi har en typ av ljus kvar. Ja, vi har det. Och den är ännu bredare. Den ser nästan ut på det här viset. Och den går, ska vi säga, cirka 50 meter. Det här är ett dimkurvljus.
Och som sägs utan namnet, svänger du i en kurva så sticker alltså den här breda ljusbilden ut på sidorna och talar om för dig vad som finns vid sidan av vägen. Det här är alltså så lågt så att det går under dimman? Ja, det gör det. Titta på ljusbilden här. Det är brett och lågt och det gör alltså att man kommer väldigt lågt med ljuset och får det under dimman. Så man ser alldeles utmärkt både i kurvig väg och i dimma. Men vilken av de här tre ska normalbilisten ha, tycker du? Ja, jag tycker att vi ska glömma det här med fjärrljus helt. För det har nästan blivit lite hysteri att ljuset ska gå väldigt långt bort. Jag tycker det är bättre att vi går in för ett bredare ljus som är lite kortare. För bredden är viktig. Då kan vi alltså kanske upptäcka den här älgen eller fotgängaren som går vid sidan om. Och det är ju det som är väsentligt. Men det är inte billigt det här? Okej, det kostar en slant. Det gör det visst. En sån här strålkastare kostar ungefär 175-200 kronor. Och det är ungefär samma pris på de här rektangulära. Men så ska de ju dit också. Och det får du räkna med lite sladdar och lite relä och lite strömställare och sånt där. Det är en affär på omkring 600 spänn. Kanske lite mer. Stora pengar. Ja, det är väl frågan om. Bilen kostar ju 60-70 000, alltså 100 gånger så mycket så. Det är väl en hyfsad investering för ett bra billjus. Ett utslitet motorcykeldäck, två blankslitna träskor och ett trasigt bakljus. Ja, det är ingredienserna i vårt sista inslag i årets sista trafikmagasin. Vi har besökt Arto Nyqvist i Helsingfors. En 23-årig kille som turnerar Europa runt med konståkning på motorcykel. Det här är första gången som han ställer upp för televisionen. Vi följde honom under ett hisnande träningspass i Helsingfors. Miten tämä alkoi? No, tämä alkoi niin, että kun mä olin 18, niin mä menin työttömyyskortistoa käymään ja hain työpaikkaa. Ja ei ollut muita paikkoja vapaana kuin tää näin. Mä otin tän. We'll be right back.
kaput. Eikö sinua koskaan peloita? Pelottaa nyt, kun mä lähden täältä näin kotiini, ettei poliisit pysäytä mua. Kun on takavaloja ja takarengas. Vielä yksi juttu, että ne kunnit, ketkä aikoo harjoitella, ja varmaan moni harjoittelee tämmösiä temppuja, niin pitäkää nahkapukua. No, mä pidän itekin nahkapukua aina, kun mä oon liikenteessä, koska se on mun mielestä kaikista vaarallisista ajaa siellä. Toivottavasti nähdään ensin sen vuonna. Moi. Arto Nyqvist, konståkare på motorcykel. En sån här uppvisning, ja, den hör naturligtvis bara hemma på en avlyst bana. Den 23-årige finnen, han är något av, ska vi säga, modern cirkusartist. Men ute i trafiken så kör han lika försiktigt och följer reglerna som alla andra. Med det här är Trafikmagasinet slut. Jag hoppas att ni får ett gott slut på 1983 och en bra början på 84. Vill ni så ses vi igen i början av nästa år. Tills dess, ha det så bra. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.